Augusti lovar att bli en dynamisk och inspirerande månad för dig, Veduren. Ditt självförtroende kommer att vara på topp och du kommer att känna en stark drivkraft att ta itu med nya utmaningar. Utnyttja denna energi för att starta projekt du länge funderat på. Kärlek och relationer blomstrar, så var öppen för nya möten och romantiska överraskningar. Och sen, den här månaden handlar om stabilitet och fördjupning för dig. Fokusera på att bygga starka grunder i ditt arbete och dina personliga relationer. Din lojalitet och beslutsamhet kommer att imponera på dem omkring dig. Ta dig tid att njuta av livets enkla nöjen och hitta balans mellan arbete och vila. Tvillingarna, augusti kommer med en våg av kreativitet och kommunikation för dig. Det är en utmärkt tid att uttrycka dina idéer och engagera dig i intellektuella diskussioner. Sociala evenemang och nätverkande kommer att ge dig nya spännande kontakter. Var öppen för förändringar och anpassa dig snabbt till nya situationer. Kräftan, denna månad fokuserar på hem och familj för dig. Det är en ideal tid att skapa harmoni och trivsel i ditt boende. Dina känslor kan vara intensiva, men använd dem för att stärka dina band med nära och kära. Var inte rädd för att visa din sårbarhet. Det kommer att skapa djupare förbindelser. Lejonet från 23 juli till 22 augusti. Grattis på födelsedagen, Lejonet. Augusti är din tid att lysa. Din charm och karisma är oemotståndlig och människor dras till din energi. Fokusera på dina passioner och ta ledningen i projekt som inspirerar dig. Det är också en utmärkt tid för självreflektion och att sätta upp nya mål för året. Jungfrun från 23 augusti till 22 september. Förbered dig för en månad av tillväxt och självupptäckt, Jungfrun. Det är dags att analysera dina vanor och rutiner och göra de förändringar som krävs för att förbättra ditt välbefinnande. Din arbetsmoral är stark och det kommer att märkas av dina överordnade. Håll ögonen öppna för nya möjligheter att förbättra din karriär. Vågen från 23 september till 22 oktober. Augusti handlar om balans och harmoni för dig, Vågen. Du kommer att känna ett starkt behov av att hitta frid i både personliga och professionella aspekter av ditt liv. Fokusera på att skapa en miljö där du kan vara ditt bästa jag. Sociala relationer kommer att vara harmoniska och du kan förvänta dig stöd från vänner och familj. Skorpionen från den 23 oktober till den 21 november. Denna månad är fylld med intensitet och transformation för dig, Skorpionen. Du kommer att känna en stark drivkraft att dyka djupt in i dina mål och passioner. Använd denna energi för att eliminera det som inte längre tjänar dig och fokusera på vad som verkligen betyder något. Dina relationer kommer att bli djupare och mer meningsfulla. Skytten från den 22 november till den 21 december. Augusti bjuder på äventyr och expansion för dig, Skytten. Det är en utmärkt tid att utforska nya horisonter, antingen genom resor eller genom att lära dig något nytt. Din optimism och entusiasm kommer att smitta av sig på dem omkring dig. Var öppen för nya erfarenheter och låt din inre upptäckare leda vägen. Stenbocken, den 22 december till den 19 januari. Denna månad fokuserar på karriär och ambitioner för dig, Stenbocken. Dina hårda ansträngningar kommer att börja bära frukt och du kommer att märka en positiv förändring i ditt professionella liv. Fortsätt att arbeta målmedvetet och var inte rädd för att ta på dig ledarskapsroller. Privatlivet kan kräva lite extra uppmärksamhet för att balansera arbete och relationer. Vattumannen, den 20 januari till den 18 februari. Augusti är en tid för samarbete och innovation för dig, Vattumannen. Din kreativa sida kommer att blomstra och du kommer att känna en stark lust att samarbeta med andra för att skapa något nytt och spännande. Sociala interaktioner kommer att vara givande och du kan hitta dig själv i mitten av intressanta projekt och samtal. Fiskarna, den 19 februari till den 20 mars. Denna månad handlar om andlig tillväxt och introspektion för dig, Fiskarna. Ta dig tid att meditera och lyssna på din inre röst. Dina drömmar och intuition kommer att vara starkare än vanligt
och de kan ge dig värdefulla insikter. Fokusera på självvård och omge dig med positiva influenser som stöder din andliga resa. Låt augusti vara en månad av tillväxt, harmoni och nya möjligheter för oss alla. Håll hjärtat öppet och våga ta steget mot dina drömmar.